Hej! Ytterligare lite mer tips och tricks härifrån oss på Surfers. Ett inte helt ovanligt liten utmaning kan vara att din fena glappar lite grann i brädan. De här US-boxarna som det heter, som sitter i alla till exempel longboards, kan vara så att det inte är exakt passning. Och man kan, om man köpte en ny fena till exempel, kan det bli så att den glappar lite grann. Men det är ganska lätt att fixa, och det tänkte jag visa lite nu. Här har vi ett exempel. Hur vi ser hur fenan glappar bak i boxen. Och det här knepet jag tänkte visa nu, det är, funkar på samma sätt oavsett om man har en FCS2-fena som det här är, eller en mer traditionella med skruv och mutter. Principen är densamma. Och man tar något lämpligt material, och det funkar faktiskt alldeles utmärkt med, om man har lite mer glapp i alla fall, att man tar en aluminiumburk som man klipper sönder. Och då får man ju helt enkelt en aluminiumbit som man sedan viker runt fenan för att klämma fast den bättre i boxen. Så man sätter i fenan som vanligt, men nu gäller det att klämma fast aluminiumburken under. Så vik den runt under fenan, men på FCS2 här så är det viktigt att man inte lägger aluminiumen över själva rullen som sen låser fast fenan ner i boxen. Tryck dit den, och sen är det ju enkelt att med en penna eller någon liten rits markera var man ska klippa av den. Ta något som ritsar ett litet märke på bägge sidor. Ta loss igen. Fram med saxen. Klipp rent så att vi blir av med allting som sticker upp ovanför brädan. På det viset. Och tralala. Fenan sitter som berget i boxen. Det var dagens tips från Surfers.